Hej på er och välkomna tillbaka till en ny sån här bild versus verklighet. Ni tyckte verkligen om den förra sån här video jag gjorde, så att nu är jag tillbaka med en till sån. Och i dagens video är det faktiskt från en hemsida som är väldigt stor och som jag aldrig har beställt från tidigare, men har varit väldigt nyfiken på. Och det är Pretty Little Thing. Och detta är faktiskt ett samarbete med dem, vilket är hur kul som helst. Men viktigt att poängtera, även om det här är ett samarbete så är jag brutalt ärlig. Vi ska liksom se, är plaggen likadana som på hemsidan? Och jag kommer länka allting i beskrivningen ifall ni blir intresserade av något av plaggen. För den här videon har jag liksom tänkt till lite och försökt välja, alltså lite olika från olika kategorier. Typ såhär ett par jeans, en klänning, en kjol, ett par skor. Alltså ni fattar grejen, för att se lite hur allting är. Bikini också, de har ju så många bikinis här. Deras bikinis här är väldigt populära, så då är jag lite nyfiken att se hur materialet och sånt är. Och ja, det ska bli så kul. Så att här har vi då paketet. Ni ser ju att det är en hel del grejer. Och det här med storlekar ska vi ju givetvis kolla på. När jag beställer så beställer jag oftast allting egentligen i 34. Ja, ibland 36. Men för det mesta 34. Och det har jag i stort sett beställt mest av här. Jag kommer säga vilken storlek jag har i allting, så får vi liksom se hur det sitter på mig. Men vanligtvis 34 har jag liksom. Först ut har vi en röd klänning som är blommig. Och jag har varit ute efter just en röd blommig klänning och en röd blommig kjol. Så att det kommer ni få se sen också. Alltså materialet är riktigt bra. Den är jättemjuk och så här, ja. Ja, alltså jag säger ju att det är samma grej. Ser bra. Bra kvalitet. Nu ska vi sätta på den här också. Deras storlekssystem är i UK, så att jag tog UK 6, vilket är 34 tror jag. Okej hörni, så här har vi då klänningen. Och alltså den sitter ju jättebra tycker jag. Alltså grejen är att den har ju alltså ett hål här, vilket jag kanske inte tycker om super mycket. Och nu har jag en BH under, så att man kanske inte ska ha det. Men alltså överlag så sitter den tycker jag jättebra. Materialet är jätteskönt. Och det är luftigt, vilket är så bra nu på sommaren. Liksom att det är tunt, men det är inte genomskinligt eller någonting. Utan det är ju ett rejält material eller vad man ska säga. Och grejen är att det är så billigt på den här sidan också. Den här kostade 15 pund. Jeans är ju jätteknepigt när man beställer från alltså hemsidor. Jag brukar ofta ha väldigt tur, men alltså i allmänhet det är inte lätt. Och jag tog storlek UK 6 på de här. Och detta är typ så här cargo modell på dem. Alltså de ska ändå sitta lite löst. Är det ju, för det är liksom cargo ni förstår. Och de kostar 28 pund, så det är jättebilligt. Och materialet är ändå väldigt bra. Lite så här stretchigt så att man kommer i dem. Nu har jag klänningen här, men här har vi dem och de sitter ju jättebra. Precis som liksom på hemsidan, att de är liksom tajtare här uppe liksom runt om. Och sen så då att det är lite pösigare här på benen, men inte för pösigt. Och sen så går de in här i ett resår. Jag tänkte faktiskt att jag skulle testa något nytt i den här videon. En trend som jag aldrig har testat, och det är neon, som är otroligt populärt just nu. Och Pretty Little Thing, alltså det finns så mycket neonplagg. Alltså det är ju toppen för er som gillar sånt. Jag har som sagt aldrig testat innan, så det här ska bli superspännande. Oj oj oj, alltså ni förstår inte hur gul det här, alltså den här är. Detta är en t-shirt. Och den kostade bara 8 pund. Och jag tog den här i storlek S. Bra kvalitet på t-shirten, alltså det är liksom en vanlig t-shirt. Så det är ju bra, alltså ser ni på det här? Och så står det Chicago på. Jag kommer nu sätta på den till de här cargo pantsen. Och så kommer jag liksom dra upp den lite i midjan som jag brukar göra. Men det kommer bli skitcoolt till ett par cykelbyxor tror jag. Ett par svarta. Alltså jag har ju ändå testat alla möjliga stilar under åren. Och haft alltså utstickande kläder. Men det här är typ lite en ny nivå för mig. Jag har aldrig liksom haft neonkläder, ni förstår. Jag vet inte vad jag tycker. Ni får hjälpa mig, men ni ska få se hur det ser ut i alla fall. Det är en pösig t-shirt, men det står ju inte att det är oversize. Men hade man velat ha oversize hade man kanske tagit medium istället. Så att den här, eller den går ju till ett par cykelbyxor. Whatever. Vi ska dra upp den så här, tänkte jag. Alltså det är coolt är det ju, men jag vet inte hur mycket det är min stil. Men jag tycker att det är kul liksom att testa nytt nu när man har liksom chansen, liksom why not. Här har vi något riktigt fint hörni, detta är då ett set då. Och det är då pastellblått. Och så har den liksom såhär blommor, vita blommor med lite gult typ. Jag tog både storlek
UK6 i överdelen och underdelen. Och toppen kostade 18 pund och byxorna 25 pund. Alltså det är ju svinbra priser. Det ser liksom likadant ut som på hemsidan och det jag har fått sett är ju skitkul. Alltså jag behöver liksom inte ens ta det. Alltså jag är så konfident i de här kläderna för att det är bra kvalitet, vilket är så kul. För att, alltså det är därför jag inte har beställt på sån här liknande sidor tidigare, för att jag vet inte vad jag får. Och det är väldigt jobbigt sen att behöva liksom skicka tillbaka. För att det är dålig kvalitet, ni vet. Men kvaliteten är bra. Och nu ska ni få se här. Jag har inte sett något liknande som den här toppen tidigare. Den är då liksom tight och den är V-ringad. Och sen så går den ut här och här med lite så här volanger som ni ser. Alltså det är så gulligt. Och sen så där bak ser den ut så. Och här har vi då byxorna. Det är då resår och knyt i midjan. Och sen på sidorna här ska ni se att det är en lång slit på den här sidan också, vilket är superfint. Men grejen är att de är väldigt långa. Jag kommer behöva att sy upp dem lite. Jag är ändå 62 liksom, så sy upp byxor, det är vardagsmat för mig. För att jag har korta ben. Det är bara så. Men alltså jag är så nöjd över de här plaggen. Detta är favoriter hittills. Och här är klänningen också. Anna, det är så bra det här. Jag tycker, alltså det är så fint. Nästa ut är ett till par såna här cargo pants. Men de här är i mer liksom cargo material och inte jeans då. Och på hemsidan, på modellen, så ser de ut att vara en mer pösig modell än jeansen. De kostade 25 pund och jag tog dem i storlek UK6 då. Här har vi dem. Och de sitter ju skitbra. Alltså de är liksom pösigare som på hemsidan. Och upp till så är det liksom resår här. Och sen så då är de, som ni ser, pösigare i modellen. Och de är ju skitsnygga. Och jag tycker ju att det är jättesnyggt med vitt på vitt. Så att det här, I like. Jag har velat ha en cardigan. Och jag ville att den skulle vara så här med hål i sig. Och att den skulle vara lite kortare i modellen. Och Pretty Little Thing hade just det. Och ja, jag är så taggad på den här. Den här tog jag i storlek S. Den kostade 22 pund. Färgen heter Cream. Men på modellen så är det, alltså det ser vitt ut, så jag vet inte om det bara är typ redigeringen på bilden. Det är ju rätt färg med tanke på att den heter Cream och det är cream. Men modellen, då är det vitt. Ni förstår, men alltså jag är svinnöjd ändå, alltså ni ska få se. Ni ser, den är bra i ärmarna. Man kan knäppa här. Det ser jättebra ut. Och som ni ser då, mina andra kläder är ju kritvita medan den här då är cream. Att jag liksom tog en teddytröja till sommaren. Men, till mitt försvar, sommarkvällar, där har ni det! Det här är då en cream cropped hoodie. Och den kostade 20 pund, jag tog den i storlek S. Så att den är då lite kortare, alltså ni förstår inte hur mjuk den här är. Alltså det här är verkligen teddymaterial, alltså jag dör. Så att man kan ju ha det lite hur man vill, alltså det här. Jag älskar det här, jag älskar det här. Alltså det här är så gulligt, alltså. Har ni sett eller? Den ser ju jättebra ut. Alltså den här är jag också svintaggad på. Jag har velat ha en beige oversized hoodie. Och då hittade jag en. Den heter Sand och jag tog i storlek S. Och den kostar 18 pund. Nu ska vi se ifall det här är en bra hoodie. Jag är kräsen. Jo. Men här har vi den. Alltså den är ju asbra. Och jag vill ju ha den lite så här. Så. Den är så bra, den är så mjuk. Bra material. Hur ser luvan ut? Är den bra? Jajamän, det här är en bra luva. Nu har vi den här kjolen jag pratar om. Det såg inte jag. Det är faktiskt samma material som klänningen. Hur bra, för jag älskade det materialet. Eller det mönstret. Jag tog i storlek UK6 då. Och den här kostar 12 pund. Alltså, hur bra. Den ser ut så här, så den ska vara liksom tajtare här på det raka. Och så ska den volanga ut. You better. You better. Och givetvis gjorde den ju det. Alltså det här sitter ju jättebra. Jag tror fast jag viker ner det här bandet lite så. Alltså det gjorde det ju. Alltså ser ni hur bra det här sitter? Den är liksom tajt runt om. Och sen så volangar det ut. Ska vi ta och kika på den här skorna? Jag vet att ni är nyfikna. Och det är jag med. För att jag har inga såna här skor sen tidigare. Återigen, att jag testa något nytt. Jag har storlek 38. Så att jag tog UK5. För att jag tror att det är 38. Och jag beställde ett par typ. Alltså vad heter de? White Chain Flat Mule. Vad är det? De kostar i alla fall 18 pund. Vilket är alltså så värt för skor. Och jag ville liksom ha ett par typ. Alltså. Ja men typ sandaler. Man hade ju nästan velat ha en vit sula. Eller hur?
Men grej, jag har ju bärs och sånt hela tiden på mig nu när det är sommar, så det är inte så fine. Och så har jag då en silverkedja. Men jag tror att det här kommer bli jättefint, för att jag tänker till ett par typ ljusblå shorts och en stor typ så här, något vitt över. Jag har exempelvis en lite oversized skjorta, så kan man ha bikini under det. Det är ju så nice. Nu är jag så spänd. Kommer de här passa? Men jo då! Det gjorde de. Okej, ni ser ingenting. Vänta lite. Här har vi dem, hörni. Alltså, jag trodde ju att de skulle vara så här att de typ ramlar av. Okej, med lite våld gör de ju det. Men de sitter ju ändå på foten, så att man kan ju gå liksom. Det här var ju asnice. Jag är skitnöjd. Hur kan allt i den här videon gått rätt till? Det betyder att det är en bra hemsida och att de know their stuff, så att säga. Och nu till det sista, bikini. Jag är så taggad, jag hoppas verkligen att det är bra material på det här och att det sitter bra. Att det, ja, men det tror jag. Det är pretty little thing. Jag tog i UK 8 i de här. Varför gjorde jag det? Jo, det är ju storlek 36. Exakt. Och jag brukar alltid ta storlek 36 i bikinis. Så är det. Jag tog en röd bikini. Alltså det är så snyggt med rött. Och här har vi då bikinitrosorna. Alltså, nej, hörni. Jag tror att de kommer vara lite stora. Jag tror det. Och nej, de ser typ, alltså pausar jag ut i stjärten. Oh no! Men vi ska hålla humöret uppe, för att vi vet inte, jag har inte testat dem än. Men som ni ser här så är de typ alltså i V-form här fram, vilket är skitsnyggt. Och de här kostade 10 pund menar jag. Överdelen kostade 12 pund. Nej men hjälp, den här ser skitstor ut, hunni. Hunni. Nej. Det här kommer inte funka på mig. Men den ser fall ut så här då. Och så där bak. Men jag ska gå nu och testa den, så kommer jag tillbaka och berättar hur det gick. Jag är tillbaka efter att jag har testat bikinin. Jag trodde fel. Det här satt så bra. Det satt så bra. Lyssna på mig nu. Alltså först och främst, trosorna. Jag trodde skönt att det skulle vara en himla blöja där bak. Men oj vad jag hade fel. De satt skitbra verkligen. Ja, det var helt rätt storlek. Med överdelen, jag tänkte ju att det här är ju så fruktansvärt långa band att den kommer ju vara nere på min mage. Men oj vad jag hade fel. Den heter ju Plunge Bikini Top. Alltså det är en revering på den liksom. Det här, det är ju liksom som en rand här. Den ska ju vara liksom under bröstet. Så att då blir det ju så, ni förstår. Så att den satt skitbra. Alltså det var rätt storlek. I'm impressed, alltså jag trodde verkligen inte det. Men det satt jättebra. Detta var då alla grejer jag hade att visa för den här videon i samarbete med Pretty Little Thing. Som sagt, allting ligger länkat i beskrivningen. Och vi alla förstår ju vid det här laget att det är en legit sida. Det är bra kvalitet. Det blir rätt storlek, i alla fall för vad jag upplever. Och att det är väldigt bra priser. Så att jag är svinnöjd. Gilla den här videon om ni tyckte om den. Jag gör supergärna fler sådana här bild versus verklighet. Och det här var ju en 10 av 10 verkligen. Så jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!